Hej och välkommen till Lena Sims. Hör ni måsarna? Det är nästan som man gör det. Vi är i Windenburg på den stora ön där. Och den här tomten är på 30 gånger 20 och är helt omgiven av vatten. Och här fick jag för mig att jag skulle bygga en liten fiskarstuga, typ. Men det är inte en fiskare som ska bo här, utan han har jobbat som underhållare. Så han har ju hög, färdighet på sång och komedi. Men på gamla dagar när han blev pensionär, då ville han dra sig tillbaka från rampljuset och bo i den här lilla stugan som råkade vara ledig. Och han håller på att lära sig att fiska. Så nu gör jag en stuga åt honom här på klipporna. Eller det ska föreställa stenar, de där klumparna där. Jag gjorde dem innan jag började spela in. För att det är ju ingenting att se på. Jag kanske kunde ha gjort dem lite vassare, men jag ville bara utnyttja det här med terrängverktyget och få lite såna här mjuka, böljande högar. Men om man jämför med klipporna som är där bakom, till exempel, så är det ju en helt annan sorts stenar. Så vi kan ju låtsas att det är sandhögar, till exempel. Här försöker jag göra dem lite mer likt stenar, men det misslyckades jag med, tycker jag. Det vart inte bra alls. Jaja, vi får se. Men här har jag gjort i alla fall hela stugan och det är ingenting som pekar på att det skulle vara en fiskare som bor här. Det finns inga monterade fiskar på väggarna inne där eller någonting. Så att det är helt rensat från sånt. Jag gillade den här fasaden i rödbrunt, kallar jag den där färgen. Och ni kanske märker att vägghöjden är ju medelhög och jag har fått pippi på det där att sätta fönster ovanpå varandra nu när vi kan det. Så jag satte såna här små smala fönster upp till ovanför de där, precis under takkanten. För att det är ju sådana i en del hus. Och jag tycker det var lite kul att vi kan använda det. Den där dörren kommer ju från skickligt stickat annars, och det är som en liten blomlåda på insidan. Så den ska inte vara på utsidan, tydligen, utan inomhus. Så, och idag när jag startade upp Origin så tänkte jag, nej, ska jag köpa det här Star Wars-packen eller? Nej, det vart lite så här. För samtidigt som jag vill äga alla packs, så vill jag ändå inte ha den här, för jag är inte dugg intresserad utav Star Wars. Nej, så jag bestämde mig i alla fall att inte nu ska jag inte ha den i alla fall. Vi får se, kanske senare. Men nej, jag ska inte ha den. Och här hittade jag på förresten att jag skulle ha en liten damm. Och det är faktiskt en damm bara. Ingen, hoppsan, ingenting som man kan simma i. Och så gör jag lite stenar och krafs runt omkring där. Och sen satte jag faktiskt två änder. Den ena är i vattnet och den andra är på en sten strax intill. Så de är jättefina, just de där änderna. De brukar jag ofta ha i mina hus. Tycker de är så söta. Den här packen som hör till Windenbury, den har faktiskt funnits i 5 år redan. Den kom i slutet på 2015. Det var det allra första packet som kom, expansion packet. Det hette ju Trevligt tillsammans. Nej, det första var ju Dags att jobba, sa jag fel.
veva tillbaka, glöm vad jag sa. Det första packet är dags att jobba. Men trevligt tillsammans kom ju sen efter ett litet tag. Det är ju helt otroligt vad mycket det har hänt sen dess på 5 år. För att vi har ju fått så mycket nytt alltså. Tänk bara på det här med terrängen och så de här altan som ni ser här. De här pelarna eller vad man ska kalla det, stagen under. Och nu senast det här med fönster att man kan ha och de ovanpå varann på samma vägg. Så att det är ju det är mycket, mycket som har gått framåt här. Och det glömmer man kanske ibland när man är missnöjd med någonting. Jag har alltid tyckt att det är väldigt destruktivt att läsa de här klagomålen. För det är ju många som är jätte... Usch, de bara gnäller och gnäller och det är liksom inte uppbyggande att läsa det. Man blir ju inte gladare precis utav det. Så att jag brukar för det mesta undvika att läsa dem. För det, jag vill ju inte bli likadan som de är. Det vill jag inte. Det finns ju till och med de som går ur olika sajter bara för att de blir så ledsna helt enkelt av att läsa alla klagomål. Men sen får man ju tänka på att det här är ju bara ett spel, det är ju inte ett helt liv. Jag menar, man har ju ett liv och ett eget liv att koncentrera sig på, inte ett spel. Och jag har alltid hatat det där när man jämför Sims 4 med Sims 3. Att ja, nu hade vi ju det och det och det i Sims 3. Varför kan vi inte få det här i Sims 4? Alltså jag vill inte att det här spelet ska vara likadant som Sims 3. Jag vill att Sims 4 ska stå på sina egna ben. Och det tycker jag faktiskt att det gör också. För att det finns ju mycket med Sims 4 som inte alls fanns i Sims 3. Och nu gör jag samma sak själv här att jag jämför. Men hela gamingvärlden har ju gått så otroligt mycket framåt i och med att det finns mycket bättre datorer och allt det där. Så att det är ju en helt annan värld som vi lever i nu idag. Om man jämför på det viset också. Tycker ni som jag så skriv det här under videon här så får vi kanske till en riktigt bra diskussion om det också. Jaja, men ska vi titta lite på det här vad jag gör inne i huset. Här använder jag faktiskt den här skåpsängen till den här, jag kommer inte ihåg vad han hette nu, var det Martin Johansson tror jag han hette, den här pensionären. För det var en av de här simmarna som rörde sig i den här världen som jag bara tog. Så att han var på nivå 8 redan i händighet. Så att det första han fick göra det var att köpa uppgraderingsdelar så att han kunde göra den här sängen oförstörbar och fjädringarna bättre. Så det gjorde jag på en gång. Så här försöker jag få till en liten matplats. För allt det här är ju i samma rum. Jag delar inte av i något mindre rum. Och sen kommer jag göra badrummet på en egen liten byggnad här utanför åt höger där i det hörnet. Och den här fåtöljen den är ju från Skickligt stickat. Och tv-bänken eller skåpet där och det är ju från Smått och smart. Och även de här mattorna är ju från Skickligt stickat. Då använder man ju fusket BB. Show hidden objects. Så det går i blått alltihopa här inne och jag tyckte det passade så bra med det här havsnära som är på den här tomten. Och här kommer då den här badrumsdelen och där gjorde jag faktiskt som en liten, hur ska man säga, ett litet rum innan man går in i badrummet.
Och där satte jag en tältsäng. Ifall han får någon som vill övernatta någon gång så kan de sova där. Så det får vi se sen hur det blir med det. Jag har faktiskt redan spelat lite med honom här så att jag vet ungefär vilka han umgås med. Och det är ju... Jag har ju spelat i den här världen ganska länge så det är många utav mina egna simmar som bor här. Det är det som är fördelen med att ha flera spelade simmar i samma värld. För att då kan man kanske komma på någon som man vill att den här och den här skulle kunna passa ihop. Och så här, man vet ju vilka man har att göra med liksom. Det är en stor fördel, tycker jag är jättebra. Jag vet många som när de ska börja spela med ett nytt hushåll, då skapar de ett nytt spel för varje hushåll. Och jag tycker det är totalt onödigt alltså. Det behöver man inte alls göra för att då blir det ju liksom att man får börja på ny kula med varenda värld man är i. Istället för att dra nytta av att man har ett uppbyggt samhälle att åka runt till och olika byggnader som man har skapat, barer och allt vad det nu är som man vill ha i sina världar. Själv så har jag bara två spel som jag turas om att spela i och jag har gett dem olika namn så att jag kan hålla isär dem. Och då är det så att då har jag lite olika allmänna tomter i var och en för att man vill ju inte ha precis likadant kanske i alla världar som man spelar i. Och det finns ju så mycket i galleriet att hämta hem så att man blir ju helt enkelt sugen på att ha lite olika från olika spelare. Och som jag också, jag bygger ju inte bara utan jag spelar ju ganska mycket också. För att jag tycker att det är det som ger själva nerven i byggandet. Att man vet att det kommer att fungera i själva gameplay sen. Och sen som vi pratade just med några om att... hur man känner inför att skapa simmar efter personer som man känner och namnge dem efter dem också. Då var det några som tyckte att nej, jag känner ett motstånd mot det. Och jag tror det kan bero på att man kanske tycker att det är för privat liksom sådär. Och jag förstår den inställningen också. Och jag säger så här att mina släktingar och vänner, de vet allihopa att jag spelar Sims och de, ja, jag har gjort dem i Sims, många utav dem, och de tycker att det är rätt spännande att se hur de ser ut i Sims. Nu har jag missat att vi är på slutet redan och det är skärmbilder här. Och jag får säga bara att tack så jättemycket för att ni har tittat och vi ses snart igen. Ha det så gott, hej då!